Hej, Henrik på Skistart här. Skinskidor för barn och juniorer, finns det? Finns flera olika modeller för även för barn och juniorer. De vuxna har namnat det här och vi säljer massvis med skinskidor. Det går däremot inte lika mycket till barn och juniorer, vilket är väldigt förvånande. Det finns väl inget mer frustrerande för ledare, tränare när barnen kommer på träning och har bakhållt och dåligt glid. Lösningen är för många skin, även för barn och juniorer. Och det har kommit så långt så att de funkar väldigt, väldigt bra. Det finns ju lite olika modeller. Det spelar egentligen ingen jätteroll vilken man tar. Lite olika skin. Rossen har ett rosa maskin. Fischen har två olika ränder. Atomiken har ett helt. Egentligen hugget som stucket vilken man tar. Det viktigaste är att vi plockar rätt skida till ungdomen. Det man kan tänka på mer. Nysnö och snö och fören runt nollan. Då är det bra att ha en skinlikvid som man drar på det här viset på skinnet. Förhindrar ifrysning och gör ett betydligt bättre glid. Det är de förarna, framförallt nysnö föret, som tar på glidet en del. Vill man inte hålla på med glidvallning heller då kan man välja några av våra struktureringar. De håller ungefär 40-50 mil innan man behöver uppdatera dem. Då kan den bli så bra i grunden så du kan egentligen hoppa över glidvallningen om du inte ska tävla eller göra något speciellt. Då är du bara ut och köra. Du behöver inte göra någonting mer. Skulle det vara så att man börjar få lite klister och börjar bli lite skräpiga, ta en speciell avsett glideworks cleaner. Spraya på. Dra lätt med en fin stålborste, fin mässing, fin bronsborste. Viktigt att det är fina strån så att den kommer ner i strukturen. Dra några drag, torka rent med papper, dra några drag igen med stålborsten. Då blir de som nya igen. Då har ni skidor som kommer funka flera säsonger åt era barn och de kommer ha garanterat roligare på skidträningen och utespåret om de inte har bakhållna skidor. Ha det bra, hej!